allihopa! Just nu är jag på väg och ska hämta upp Bella Lupasco som är en muser. Alltså hon håller på med Musical.ly och hon har även en YouTube-kanal. Så vi tänkte umgås i typ 2-3 dagar och gå på Liseberg och göra lite collabs och sånt där. Det ska bli skitkul. Men jag är lite sen så jag skyndar mig mot vagnen. Yay! Och vi har faktiskt varit och käkat, men jag var så hungrig, jag glömde helt av att vlogga. Ja. Jag måste bli bättre på att typ vlogga allting jag gör. Kasper, kan du komma? Ja, Kasper. Så att nu är vi på väg hem och Konrad är hemma nu och städa. Stackare. Och han skrev till mig så här, men skriv innan när ni kommer till hållplatsen. Typ. Jag bara, nu gjort. Så får vi se hur det ser ut nu när jag kommer hem, det ska bli intressant. Här i det här området så finns det massor med katter. Och de gillar inte Kasper. Fast de är ändå snälla. Men Kasper är väldigt, väldigt försiktig. Hej katten! Men ni ser att han håller verkligen stenkoll. Ja. Tur är Kasper snäll mot katterna. Hallå! Tur Kasper! Aj! Hej älskling! Tja! Ja, det kan du göra. Gud vad fint du var här! Hej! Hej! Lite finare än när jag lämnade. Du kaosade alltså, du kaosade. Och då vloggar du sådär? What? Oj, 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 dubbelvlogg, nu blir galet. Och nej, jag är inte död, ni behöver inte vara oroliga. Jag är tillbaks, nu är den viktiga personen tillbaka i den här vloggen. Och Bella förstås. Det är vi som gör den här videon värd att titta på. Ja, men vi ska gå och vad var det vi skulle handla? Jag kommer inte ens ihåg. Glass och cola. För att vi ska göra någonting speciellt med det som ni kommer få se i videos framöver. Men haka på! Jag vet inte vad jag har sagt tidigare idag, men jag har städat hela vår lägenhet för att det såg kaos ut alltså. Så att jag har räddat så att Bella ska gilla oss. Det är verkligen, jag har en sån här sjuk grej att jag hatar att visa upp att det är stökigt för människor. Det är typ så här riksångest för mig. Så att det är typ bland de värsta grejerna jag vet. Är så här, folk kommer hem till mig och det är stökigt. Jag är en jävligt stökig människa så att det är så här dåligt. Så Bella lurade på Emma att köpa en sån här. Alltså jag tror att det här är ren bullshit. Det där är protein, det är jättegott. Mm. Och det smakar chokladprotein. Ja, det låter ju mycket godare än det äckligt du äter. Jag gillar kvarg, kvarg är gott. Alltså Bella, har du problem eller? Du köpte glass på 160 kronor. Ja, jag kan inte bestämma mig. Jag sparar. Alltså, hon ska vara här i 2 dagar om hon har köpt 16 glassar liksom. Ja. Visa din konstiga glass nu. Dum, dum, dum. Så är det chokladpluppar eller är det typ, jag tar daim, jaj. Så du jaj? Daim. Jaj tar en daim. Jag tyckte du sa det. Jag då. Jag menar alltså det är engelska, jag skriver på engelska, jag är van att prata engelska. Jaj. Okej, nu ska vi testa den här konstiga grejen som Bella föreslog. Okej, det här luktar typ som proteinshake, 100%. Alltså, ser ni hur lös den är? Ska den vara så här lös? Mm. Det är typ som vatten i. Överst inte, alltså det är inte det bästa. Okej, så det översta är inte det bästa. Du får ju dra upp. Ser ni, alltså det är ju typ vatten i den här. Du sa att den var gott. Så hon är ju sjuk i huvudet alltså. Det är ju propad. Du måste känna lite. Du kan inte säga den är äcklig. Du måste känna lite. Du får vara riktig avsmakning som liksom så här känna efter. Du är god. Det var liksom... Han har ju bara fått in det i huvudet alltså. Ja. Alltså jag tycker inte det är gott. Varför då? Men man kan vänja sig tror jag till att jag tycker det är gott. Men jag tycker inte det är bra gott. Jag tycker inte jag heller. Nej, det är en sån där vänja grej. Men det är väl alla såna här nyttiga grejer. Så Bella har stökat ner i vårt vardagsrum nu.
Jag kollar alla burkarna. Kolla vad hon bara skräpar ner. Hon kommer hit och bara skräpar ner. Ja, du vet, först köpte hon 16 glassar och sen så drack hon upp all vår cola. Nej, jag tror vi ska kasta ut Conrad. Det tycker han är lite otrevlig nu. Mot gästerna, det är alltid. Åh, shit! Nej, men det kommer bli en grym video allihopa. Så att vi får se ifall den kommer ut för den här vloggen eller inte. Men den är lit. Alla tre. Okej, Conrad kom på den här galna idén. Ja, det är lite för. Ja, häll bara pyttelite. Ja, vi ska blanda alla de här kolorna som vi just har använt i en video. Och smaka. Tänk vad vi kommer på världens recept nu allihopa. Så vi säljer till kola. Okej, ska vi skåla? Man behöver ju inte dricka upp kanske. Nej, gud, det kommer göra någonting. Det var nog lite smakerigt. Alltså får jag helt ärlig, jag tyckte min var god. Det var ju, man känner vaniljen mer nu än vad jag någonsin. Nej, jag känner ginger mer. Smaka på den här. Den var inte lika farlig, min är mer farlig. Fan vad äcklig eftersmak. Din smakade mer som min. Den här funkade. Den här skulle jag lätt kunna tänka mig att dricka. Den här var mycket mer min ginger. Men alltså jag måste säga att alla de här, alltså det här, alla de här tre smakar är mycket bättre än vad typ ginger och de skulle göra av sig själv. Alltså som Dr. Pepper och ginger ska ha. Men den har inte ens jag i, dricker hellre det här. Peppern är inte ens i, tror jag. Nej, okej. Förklart. Jävla tur det. Ja, i alla fall. Så vi i alla fall kommit på ett bättre recept än den här. Och den här. Vi kommer bli en miljonär nu och börja sälja det här på Ullared. Nu står där ett litet stånd och någon som vill ha lite blandad cola. Ja. Okej, så vi insåg just att klockan är typ 9 på kvällen och vi har inte käkat middag. För vi har filmat, så därför så innan vi fortsätter att filma så ska vi gå och käka på en grekisk restaurang som ska finnas här i området. Är du hungrig? Ja, grekiskt, alltid hungrig. Och du har lärt dig grekisk innan? Jag vet inte, jag tror inte det. Eller jo, kanske någon då. Vad är grekiskt då? Det är mycket typ kött och potatis, så det är ganska så. Jag har ett italienskt. Gillar du tzatziki? Oh my god. Ja, då gillar du grekiskt. Jag har varit på den här restaurangen innan och jag hatar den här kannan. Testa att hälla upp med den här kannan. Det är så konstigt, ja eller hur? Man använder inte handtaget, för det är så korkat alltså. Det är typ så man ska göra. Nej men, kolla här alltså. Och så häller man så här, det är så konstigt. Det är så här, man bara, what? Och så rinner det överallt. Det är inte till för att använda handtaget. Nej men, du sa förra gången bara, det är bara du som tycker det. Aldrig i hela mitt liv sett någon äta en citron så där. Alltså hon käkar den som en apelsin alltså. Vilken jävla träff alltså. Man blir såhär uppfriskande. Men ska du äta hela den här på riktigt? Kör. Hela. Helt galet. Visst var det inte så farligt? Det var typ sött också. På något sätt. Sött. Jag trodde faktiskt det skulle vara värre än vad det var. Det brukar såhär dra i munnen. Nu har vi ju spelat in en video till Bellas kanal och det var gott. Ja, jag sitter och äter glass här. Det var jättegott. Och nu, ja, vad ska vi göra nu, Conrad? Vi tänkte göra lite sketcher och sen så kommer vi nog chilla och kolla på film. Emma och Conrad sover. Och jag hittade deras kamera. Så jag tog den. Klockan är 3. Jag är inte trött, men jag ska försöka sova. Den är 3:30, kolla. Och imorgon ska vi på Liseberg, så vi får se. Och Emma och Conrad, jag vet att ni ser det här.
så tänkte jag bara säga peace.